Ja, kommentatorer som säger just här att Ken Sema kommer in nu och gör skillnad i matchen. Stort tack. Roligt. Roligt att spela såklart. Och nu när man vill får den här nya chansen, och då vill man ju ta det liksom. Så nej, roligt att spela som sagt. Hur kände du? Din första reaktion när du kom hit istället var att ni skulle ha vunnit matchen. Och det är klart ni skulle det, men i övrigt? Nej, men då som jag sa innan, det var roligt att spela. Och när jag skulle in, då var jag som anfallare. Och roligt att komma in som anfallare och liksom, ja, men, skapa lite liksom, och göra det jag är bra på. Liksom, hämta boll och ha med mig fart och våga vara lite osvensk. Liksom, och det försökte jag göra, så var okej. Hur ofta har du spelat anfallare? Lite hyfsat. Östersund är väl lite av en falsk nia. Ibland kommer jag som kant och lite så. Så egentligen så liksom spelar så stor roll om jag spelar anfallare som ytter. Och det är viktigt att jag kommer rätt med fart liksom. Så det var ju som att du nästan gick rakt igenom försvaret i något läge. Ja, det var nära där att göra mål. Där som, och sen så fick jag Anton bollen och sköt lite utanför. Men det var roligt att spela, och precis så kommer det mot Danmark. Ja, hur sugen är du på den matchen när du får starta? Riktigt sugen. Och liksom, det här är en bra plan, fin plan. Jag är med i landslaget och vill man ju spela och visa ifrån sin bästa sida. Så är det. För det är styrkan, farten, allt det där visar du upp. Det är bara målet som saknas nu. Det kommer mot Danmark. Det kommer mot Danmark. Tusen tack, lycka till. Tack så mycket.